ljuset börjar återkomma. Det är slutspelsväder, ja, i alla fall känslan är det en sån här dag eftersom det har varit stora delar av Sverige. Och Leksand Modo, huvudmatch denna hockeytorsdag, full omgång är det ju såklart. Så där då, Tegera Arena är redo. Mikael Sjöqvist släpper pucken. Leksand är blott mot Modo, första teckningen till Marek Hrivík. Får också med sig pucken, här kommer Dickinson. Har med sig Woods. Och då leder Modo. Riley Woods i en klassisk kontring. 0-1 i Tegera Arena. Klockan 3.43. Djupet igen för Östman. Det är Karlberg som ett alternativ. Jag tror inte att han såg det. Karlberg vinner tillbaka pucken. Nedläggs till i mål. Där sitter den Oskar Lang. 1-1 i Tegera Arena. Leksand slarvigt och det är ett jätteläge där framför. Och då är det Modo-ledning på nytt. När Kyle Topping gör sitt andra mål i Modo-dressen. Och Leksand bjuder frikostigt på ytterligare ett Modo-mål. 1-2 efter 11.49. Modo vinner pucken, tappar den sen. Lang snor tillbaka med sig Karlberg. Karlberg med den där dragningen och verkar avslut! Wow. Och det är 2-2! Marcus Karlberg! Med en individuell prestation på hög nivå. Irriterat i Tegera Arena. Här är en 3-2-situation för hemmalaget. Lundqvist är puckhållare, men det är en väldigt svår passning som ändå går fram. Och Lukas Elvenäs där borta trycker in den bakom Lassi Lehtinen. Och då har Leksand vänt och leder med 3-2. Rörelse i Modo. Vi tar avslut mot Larsson också som klarar det från Rumblad. Nästa möjlighet kommer här och den är över från Rubins. Mer Modo. Woods. Nytt avslut kommer. Larsson styr undan med klubban. Återigen från Rubins. Men där måste Rubins träffa mål. Ågård. Backen avslut! Och Modo kvitterar efter 2 minuter. Han heter Mikkel. Det är Mikkel Ågård. Utmanar Bernhardt, Karlberg, och det styrs i mål! Olle Alsing, ingen hejd på målfyrverkeriet! Nu är vi uppe i 7, Leksand leder 4-3. Oj, här är friläge, helt ensam, Zachrisson! Överlistar inte Lehtinen. Så vänder det för Topping. Klus. Klus. Och med sig Hrivík! Det är ju obegripliga möjligheter som skapas i den här matchen. Det är två killar han möter nere i hörnet som han bara dribblar bort fullständigt. Ja. Ja. Jag vänder igen. Lang har med sig Östman i mitten. Här är Östman! Han har stora bekymmer att göra mål. Kalle Östman, vilken möjlighet. Här är Oskar Lang. Ja, det är de tre mot två situation. Östman skjuter själv. Ja, det vill sig inte för Kalle. Nej, det är så. Det är en sån kväll. Alsing spelar där borta. Och där kommer målet. Där kommer målet. För Kalle Östman och ett femte Leksands mål. Och den här trion, den är förbaskat bra ikväll. Här är ett nytt läge. Här då, Verino. Lägger i mitten och här Marek Hrivík. Ja, en rejäl fjäder i hatten håller det här laget. Ovanför de två sista platserna, tänker jag. Och man har fortfarande chansen att komma in till åttondelen. Det är bara 2 poäng bakom Örebro.